Man kan säga att jämställdhetspolitiker har till ändamål att trygga jämställdhet mellan kvinnor och män. Och i förrjun har vi så sagt eisne en jämställdhetspolitik och i år har vi jämställdhetsloven, nämligen 20 år bättre och eisne är 100 år sedan att kvinnor fick välrätt. Men vi komma mål av jämställdhetsökningen eller har vi över en jämställdhetstroplag i förrjun. Och i samband med jämställdhetsspårningen får vi att tjeckast om kynskvoteringar. Och välkommen Åta Ström, välevne och forskvinna för socialistisk ung. Tack. Och Hannes Samra och välevne för i Huxa. Tack. Så att det heter vi kynskvoteringen, det kan kanske göra ett lite inte abstrakt. Men det mest är ändå vara det att så som jag vill se vara öronmärkta till en man eller kvinna och en nämnd eller en raj eller också. Och jag hade vi börja bara vid här då. Hur skulle vi ta kynskvoteringar? Ja, det är en också stor spårningar, men det som är essensen ut i är det att vi såg att kvoteringar tar rycka. Kvinnor har haft öliga trubbelt vi att släppa fram ätnömtarsässon och ravon och så framvägs. Och det som vi har lärt av London runt om oss till döms norra till det att sätter man kvoter i verk så rycker det till effektivt, men det är också drastiskt. Ja, och så till Twin Hannes, jag hade för spela först om vi tar en jämställdhetstroplag i förrjun. Jag vill säga det här jämställdhetstropläga, men vi kunde alltid strämpa efter större jämställdhet. Det kommer det alltid. Men vi gör nästan i norra så har vi sen skilt länen att det har haft tropläga vi kvoteringen till att du ska så snägg byta män och kvinnor. Men det må allt annat lika vara alltså vitanen och förläge som ska driva en nämnd. Och inte alltså om det är mer eller konna. Arne, du släpper svära på att det här så får jag spela att hur skulle vi så inte ha kynskvoteringar i förrjun? Alltså jag hade du säger att det här loven har haft 20 badge. Och jag hade funnit att du har en lov som är faktiskt en signallov som säger att vi vill gärna strämpa efter större jämställdhet. Jag ska minnas till hur snäggt det hänt sen 20 år. Vi såg 20 år efter och när vi tar skäl hur snäggt kvinnor och män är byter. Det för 20 år efter tog in. Så vill sagt att det var nästan långa kvinnor. Och nu samtidigt när det högstånd så alltid hvis man tänker mian är det 40% byter trusch 40. Så vi ser ja, 80 ja men här går det 82 men hvis det är 20 efter så råkar det 100% män och nu är vi det ska mål. Vi ska mål för den är framvis arbete framåt men jag alltid att det gott vill ha en low lån som är signal. Men om vi inte kommer mål är det så en tropläge? Alltså jag vill säga en tropläge till är björn. Det är ganska konstant fram emot. Alltså det är så det är inställt att det är fler. Men vi söker just radio så här kvar blir ansett som stor atlasflå kvinna. Ja. Och då är hade vi färra lite inte vad men kunde kynskvoteringar inte vara diskriminerande tilldömes motvägs kvinnor hvis man säger att 2 av 6 säsong i en nämnd skulle vara kvinnliga kandidater eller kvinnliga sesser? Jo, alltså det är ju diskriminering. Man kallar det positiv diskriminering. Och det är egentligen att man gör för att trycka sig att bäge kvinnor vara om på det. Som det är nu så är det kvinnorna som är vid underlåtan. Men om kanske inte en gång hållt trusar så är det väldigt stor chans för att det blir omvänt. Det som vi söker det att det är alltså kvinnorna som får sätta huvudutbyggningarna och som börjar att sökas mera och vinna liv någon i över. Så man kan kalla det här men det är ju alltså bara en tryckning för att man får en jävna ombo. Positiv diskriminering kan är det gott? Jag vill säga att här vi ser kvoteringen i halvtid till att undermätta kvinnor. Det är faktiskt undermätta att det följer så kvinnor här. Så det som vi ser nu vid kvoteringen är att bara till en kvinna så släpper sig där. Och så säger det att det lukar minst vad förlaget över. Alltså det må vara att jag ska säga sin fräck. Det som det är med öronen och inte med benen som ger jag det första sässet lite. Det må vara vita, det må vara förlagarna och till att säga okej, vi må trycka kvinnans starv den enda ses vi lov. Så ser det att i samma med fänge att kvinnor kunde brukas. Och det är alltid pura skrift. Ja, pura skrift. Tror vi så att jag kan vi bara ta han själva stjärn och atlaslå. Hon är inte sett att en kvinna. Hon är sett att hon Donnelly och det är så viktigt. Det är pura en men det är ju så inte ordentligt en i det som du säger tror att det handlar ju om att kvinnor har förläggande men det släpper inte fram att allikevel. Passar det? Ja, det gör det faktiskt. Vad bitch då? Jag har en kanning som är läst faktiskt i morgon när vi kom ner.
som visste till att kinene damer bättre att arbeta samman vid sin egna kine. Så till att säga, män favoriserar män och kvinnor favoriserar kvinnor. Och det är visserligen stäffest. Men mamman har en avsättning som säger det skulle vara nödlunda jaunkinsombåan så att man tycker att det är möjligt att komma in oavsett om du kvinna eller män. Men hvis du säger att kvinnor har goda kompetenser och det är det här som täcker där utbyggningarna, är det så inte det egna skild att det inte kommer in och ge sig allmänna rådene och nämndena till dömes? Till en viss mån jo. Till att det handlar ju lukas om kultur. Och hvis du som barn, som gentebarn, växer upp i en land där du särskilt att alla de förande stillingarna har män, så är det också törförst att strämpa efter tog att du finner det kanske inte lika naturligt eller tår du inte själv att täcka testige. Men är det inte att pressa kvinnorna att göra något som de inte har hot till? Det har ju hot till det. Det särsta och det. Alltså det är ju kvinnor som täcker uppbyggningarna. Så det argumentet är helt urkörligt. Och då, jag får spela en spurning att träta till in. Kvinnor har som och fortsätter som män att komma in i nämnder och rå och ställa upp till lektinge. Är det inte uppgåvan till kvinnor att komma in innan sin nämnder och innan lekting och alla stannar? Absolut, absolut. Det första steget är ju att man själv tar steget och rent faktiskt röner och arbetar för att komma in. Men vi må asana håst allt att det är inte så nämnt. Vi tar oss om formella möjligheter och reella möjligheter. Och det är en öliga stora månader att jag självt om vi det har en formella lika möjligheter till att komma in och ta targesterna så är det forskjellige kulturella ting som stäcker till som gör att det inte är lika möjligt håst allt. Hannos en formell möjlighet att komma in, han är där i ödlom för dem. Men är det han kulturella möjligheten eller han reella möjligheten till kvinnor att komma in i nämnder och råden och lökting och alla stans? Är han reell? Alltså kvinnor på lökting, ja, så fylsligt. Det kräver att välja en ätkvipad. Alltså, och det är inte förhållning för att släppa sitt lopp. Att det inte säger att två kvinnor släpper sitt lopp. Det är upp till att enstaka som om för att kan ställa upp. Men vill kvinna. Det ena så tror som man kan säga och av att örnflocken ensna är att kvinnor vill inte ställa upp. Och det är ju något annat, men du kan inte nöja folk att ställa upp. Bättre kvinnor. Du kan inte nöja en kvinna att ställa sig bättre än kvinna. Du kan inte nöja att få en stark bättre än kvinna. Men kvinnan stävar så att han underomboan en kvinnor som är i till politiska skipan till dömes. Nu nämnde du kulturellt. Kan det alltså vara att vissa du ställa dig i en position här du är politiker. Så gånger det familjerna, det gånger det barnen och det gånger det alla inte bara det närmaste men alla familjerna som du är så vinner känningar. Att det kan vara som sociala verksamhet. Jag vill inte göra det, jag vill inte dolka mig på händamåten. Tror att jag vill inte utsätta mina barn med man och med familj utfrysningar. Och samma vi finner är det eisen män som säger akkurat samma. Det vill inte utsätta sina kvinnor sina barn för och spyr gamla politiker. Spyr gamla politiker tar det djävas. Kvart engar det mest till att det har försökt familjen. Men får ju också kvinnor så i större mån om heter än men det kan vara möjligt att så är som land det så är så vidare skipa land för hött vid hemgång husmor och sort tant en brott och det är några vi att tror att ta in det är inte barselskipan alltså det är några omständigheter som gör det så att det lättare för kvinnor hålla på en starv än det var för det var det några hemgång husmor och nu är det fler som är arbetslösa. Nu favoriserar till dömes barselskipan kvinnor fram och män att det kommer till att täcka farlöv att ansätta barnen. Vill du inte säga att det är några kulturella förändringar för kvinnor att komma in i de höga starven om man kan säga det så i politiska skipan till dömes? Jag vet inte vad det är bättre då. För bland annat står i Banknördik. En kvinna. För bland annat står för att en kvinna. Det är det tyngsta sästen så i landet och det tog sig bara senast som för en månad. Så kvinnor kommer och det vill bara att säga att det är inte kvoter och lov att göra. Det är något som de må vilja själv och det är något som de mellan öron och inte med beinen så ska man ska få starvligt. Och då sampars janstöv och låna så skulle alla allmänna nämnder och allmänna råd vara sammansatt således att ensnäck var kvinnor och män är ombord. Men så hvis vi hittar efter sån här hacktölen som vi tar här från Stjärnaranden så är det 2 jag rätt att skriva det är 22% män och 38% kvinnor. Är det inte nog vi hälsar låne?
Nu kan man säga att jämställdhetsloven är rättligt gammal eftersom den är från 1994. Och det var ett öliga tydningar mycket steg att han loven kom. Men om vi så hittar efter tölen så såg vi till att kvinnor är stadigväck rättliga näck vi underlåtan. Hetta håast att kvinnorna är näck raskare i det kanske inte för raskare mot männen att få sig uppbyggning. Så ja, det är öliga gott vi har loven men hon är håast alltid sin utdatera. Och man borde ägstna kanske färja och inte sko allt det ökje som det är till att vi såg att kvinnor ståast inte i färjan. Vi har ett underskott på går 2000 kvinnor och vi är faktiskt det enaste landet i Västerheim någon bortsett från Grönlandet som har ett så vanligt kvinne som underskotta. Så jag redan jag tänker på mig hitcha efter och äntligen inte vara för i flatiska till att vi tycker att det är trubbelagen stinker inte gyppre och det är redan störst arbete som ska igång. Inte bara kvoteringar men alltså överhuvud att finna det vad det är att kvinnorna inte tar att tracka fram i färjan och inte ståast. Men kvui är det så tydningar mycket att det är lika som lika med män och lika med kvinnor som är på till dömes i politiska skipanne. Tui att kanningar har visst här att nämnder som har på jauna på av kvinnor tar är mer effektiva. Tui att till mindre konflikter ut har nämnt någon till att säga man kan bara vinna. Man kan bara vinna vi har bäjkinne. Och bäjkinne har ju kvarsut att geva till att säga att du först ett bredare perspektiv och kanske en bättre lastlo. Så här är det inte att täpa. Jag vill säga kan det vi märka alltså du säger är mindre konflikter med Kina alltså en nämnd och i lastlig arbete. En nämnd man har som arbete och som starv och hade bäst för fyrtryckna eller för det allmänna partsavtalet och konflikter är alla stan och det är politiskt skrivet alla stan. Alltså du håller fast vid ja, konflikter är alltid men det måste förläggande chatta enstaka som sitter nämnd som ger om det ska sitta lite. Det är nämligen det som snurrar till för få till fyrtryck så klarar sig. Är du samtidigt och tui är det gott att ha en jävla kinsumbån till att det visar att arbete är mer effektivt. Men är du inte samtidigt att det är kompetenser som skulle göra sig kalltande helter än vad kin du är. Ja, just. Och tui alltid att det är väldigt gott att man trycker vi lov och vi sanktioner att man har en jävla kinsumbån. Tui att så trycker det samstundes att bäge kinne släppa fram att oavsett om det är kvinna eller man. Och så säger du att kvinnorna där som är goda förläggare att det är faktiskt grunden till att få en större till kvinnor och inte vi förläggare som man gör. Det är så jag alltid till undermätta kvinnor, självständiga kvinnor, alltid att virkligt undermätta det. Vi lov att se att du ska första starv till en kvinna. Det är det faktiskt inte. Det är diskriminerande. Vi vill mer ens. Nu är trubbelagen faktiskt vi väntas. Nu är det männen som har loftast och kommer åter ut tar huvuduppbyggningarna. Männen pjörs inte loftas så länge att det är förläggande gör det. Så ser vi kvinnor, det må vara förläggande till ett enstaka som gör man sitter en enda sig men Hannes, hvis vi vet att kvinnor har lika goda förläggare i det som män, men där är det inte omböjer lika stora mån som män, så är det kanske så passande att det är förläggande som är tro på det. Jag vill säga så, som man säger, vad är så anställningsfalsna? Och ja, det har kanske varit så sövligt. Vi vet att det är lån 20 badge, det tar alltså romverspekten en dag, det tar lunch. Alltså sort och visst är kulturellt så tar lunch. Det tar inte bara 25 år. Men kunde kynskvoteringar inte skoppa under gångerna? Nej, det är förring. Jag vill säga att det är en förring till att det är undermätta kvinnor, till undermätta förläggare här och till välja att diskriminera där så där baskar. Jag håller att kvinnor, det är rätt som åt annars säger, kvinnor får inte bättre utbildningar. Det är inte långt att vara utbildning och det är det, mer eller mindre, det är automatiskt vet att flera sätter tog det här förläggande ördan. Och tog alltid man ska behålla sig väck förresten kynskvoteringen, tog jag kvinnorna att klara sig själva. Hannes, åter till ser Janstöv och Lona, hon avsätter nämligen att det skulle vara lika nekvar män och kvinnor i allmän och ravon och nämnt. Och man ser att det är en rönt på att skapa. Anna Janstöv, helt då man ska avtäckas av Lona till hon lyckas kynskvotering. Nej, jag har nej avtäckas Lona till en rätt signal. Vad är hon annorlunda från en rättlig kynskvotering?
Det är enda lån säger 50-50. Så vi när kan undantagslöven. Vi undantagslöven. Det är det som säger, så kan man säga, så vi kräver man undantagslöven väck och så säger du så alla sessioner så där som måste bara blanda så något just det här ska vara helt. Jag hade bara det gott att vi har signal så säger vi vill jag gärna här var jämställdhet. Det är bara fram emot det. Men det kan ens komma automatiskt. Alltså det är inte nejgjort att vi ser det så avsättningar till här allt ett undantag. Så jag hade funnit det dejligt vid här då och det är grejt signal för löktingen och för fältet. Men jag hade att så vi söker råd nu så vi det fler kvinnor sätter imsast. Ja. Och där kan man så argumentera för att det gott vi en signal vi och tar det. Men som vi har att se från norra till dömes så sätter de sig kvotaskipanna igång i 2003 och här var det onka sanktioner och de satte att du skulle själv finna ut. Det visste sig så att här hände inte, det rickade inte. Så i 2008 får de under att sanktionera de fällorna som inte fyllde hela kvotaskipanna som var lower avsett. Och det visste sig beina vid att upp på 0,9 så kom man upp på 40% av kvinnor. Och det är bara ett döme om det i förrjun. Här har vi jämställdhetsnämnderna som gör det här arbetet och som beina vi är klara att se fra om röjene och stödnarröjene som vi sitter här inte fylltja. Nu var formen Mavrin och i demokratia till döme som har ändamål att trygga jämställdhet mellan kvinnor och män. Han var ute och säga att man skulle inte lovgöra för jämställdhet och man skulle hellre upplysa i skolan och annat. Kan du inte vara samtidigt? Jag är pura enig. Det är en halvdar patch man ska göra. Ta nytta är bara att avsätta kvoterna och så säga att det var det. Till att det rickar inte. Du ska ha en hela huckbordsbröjting igång. Och det görs du med andra vid undervisning, vid tillfälle, vid en som tilltökon och försäljning som demokratier nämligen har gjort. Jag får tacka till för Hanno Samrå och Åta Ström. Tusen tack för att du